Mer än en sjundedel av världens befolkning lever i kronisk hunger och fattigdom. Det är dock inte resurser som mat som saknas, utan möjligheter att ta vara på resurserna. Hungerprojektet handlar inte om att skänka pengar till välgörenhet, utan om att investera i människors handlingskraft och idérikedom. Att ge dem en möjlighet att själva förändra sina samhällen. Runt om i världen driver Hungerprojektet utvecklingsprogram med målet att avskaffa hunger och fattigdom. Och det ger hållbara och långsiktiga resultat. Det startas till exempel affärsverksamheter och skolor. Kvinnors situation stärks. De får ta plats i samhället och påverka. Genom att engagera sig i projekt som ger inkomst blir kvinnorna familjeförsörjare och kan ge sina barn en ljusare framtid med skolgång istället för hushållsarbete. Tack för att du är med i Postkodlotteriet och bidrar.